Hur ser kompetensförsörjningen ut inom immersiva medier i Sverige? Arbetsmarknaden är mitt i en digital transformation, och hur kommer den immersiva revolutionen att påverka oss som individer, vårt sätt att interagera och lära? VR och AR är en lika naturlig del i digital transformation som AI, robotik, Internet of Things och andra stora teknikrevolutionerna. Och nya yrkesroller växer fram, nya kunskapsområden krävs för att lyckas. Och det här är ju frågor vi definitivt ställer oss i museisektorn också. Men nästa presentation är alltså presenteras av Linus de Petris, programansvarig för utbildningen vid Blekinge Tekniska Högskola, och Liselott Heimdahl, UX-designer vid BTH Live. Det är BTH, ska du säga. Välkomna och varsågoda. Så då. Ja, som sagt, vi har ju de här tre programmen där vi jobbar väldigt mycket samarbete med gestaltningar och så. Och ja, det också. Behövs ju många kompetenser, som sagt. Men framförallt så är vi här idag för att prata just om det här immersiva, vår syn på det här med utbildning och kompetensförsörjning. Kanske inte så mycket konkreta exempel, för det har vi redan sett så många, både den här nätverksträffen och andra. Alltså där vi redan vet att det finns jättemånga duktiga både företag och forskare och alla möjliga verksamma inom, som gör massa spännande saker redan. Mm. Men det finns en annan del av detta som vi tänker också är ganska viktig. Och immersivitet är egentligen inte något nytt. Jag menar, alla av oss kan ju relatera till det här med att bli uppslukad av en bok eller en film eller någonting. Så att det är ju någonting som vi har hållit på med länge. Ja, precis. Och där har vi ju... Man brukar dela upp det här i två stycken olika typer av immersivitet. Och då har vi ju böcker och film, hur vi känner oss engagerade i ett innehåll. Vi lever oss in i det, vi känner med karaktärer och vi kan se dem framför oss. Däremot så är det ju kanske inte riktigt att vi känner att vi är där, vi är inte i världen helt enkelt. Och då har vi den andra typen av immersivitet som handlar om närvaro. Att vi kanske känner och hur vi hör det runt omkring oss. Att vi känner oss där helt enkelt. Mm, ja, fler sinnen helt enkelt. Och den här skalan som Milgram och några till publicerade under 90-talet. Det fångar lite den här idén om det här med närvaro. Det fångar också den här... Det sättet som vi pratar om det idag, som vi ibland kan tycka är lite konstigt, kanske att det finns en verklig verklighet och sen så finns det en virtuell verklighet som då skulle liksom förflytta sig längre och längre ifrån det som är det verkliga. Och där vi liksom hela tiden har förfinat vår teknik för att representera och fånga mer exakt hela tiden verkligheten. Vilket det omvänt också innebär idén om att ju finare vi kan fånga verkligheten och representera den, desto... Om vi vänder på det så kan vi ju använda de här representationerna till slut för att lura oss då att tro att vi inte längre, eller att vi är i en verklighet fast den är virtuell. Ja, vi har teleporterat oss. Ja. Typ. Men det som är ganska intressant med just den här ganska gamla skalan egentligen, det är ju att vi är ju redan här uppe i virtuella miljöer helt enkelt. Vi har ju många exempel på att vi har skapat det, men frågan är, hur är det med immersiviteten? Känner vi oss verkligen att vi är där, eller är det bara som ett fönster in på något sätt fortfarande? Ja, precis. Är verkligen båda komponenterna med, så att säga. Och det här är någonting som har varit så, det har ju varit så under historiens gång. Och där vi många gånger har tänkt att nu är vi färdiga. Jag menar, föregångaren till kameran... som namnet kommer från det mörklagda rummet, där vi helt plötsligt kunde liksom fånga bilden av världen utanför, men fortfarande genom målning då. Jag tänkte, nu behöver vi inget mer, nu kan vi verkligen representera världen i bild så exakt som vi behöver. Eller tills när vi fick bland de första rörliga filmerna från Bröderna Lumière, som exemplet här, till exempel med tåget som ankommer till La Ciotat, och som egentligen var en sekvens rörliga foton i detta fallet, men som ändå gav det där, oj, nu behöver vi inget mer. Nu vi kan representera världen i rörlig bild till och med. Och hur vi tänkte liksom då, och jag tror när vi tänker tillbaka på detta så brukar man prata många gånger om att de trodde att tåget var där. Så var det ju förstås inte, utan däremot att de blev... Att de liksom inte var beredda på det de skulle få uppleva, som varje nytt medium på det sättet gör. Att de blir nog förmodligen väldigt, väldigt överraskade av att se tåget röra på sig i biografen.
Ja, men precis. Det överträffar ju deras förväntningar i det här fallet. Och det gör det ju kanske inte nu längre. Vi blir inte överraskade av att vi kan se ett tåg röra sig på bild. Det har vi ju stora förväntningar att vi ska kunna göra. Vi blir snarare förvånade om det är tvärtom, så att säga. Lyckas vi överträffa förväntningarna, då får vi wow-faktorn. Och det är ju då vi blir intresserade och involverade. Egentligen. Och då är det ganska intressant här. Här har vi ju som presenterades av Meta för detta Facebook bara häromdagarna. Horizon Workrooms. Där vi kan sitta och ha möten i virtuella miljöer helt enkelt. Och det är ju ett vanligt arbetsrum egentligen. Lite mer flashigt med holografiska bilder typ. Men hur kommer det sig att vi fortfarande tycker att det här är häftigt? Det är ju för att vi förväntar oss inte att ha den här typen av miljöer virtuellt, så att säga. Så det överträffar dem och vi har wow-faktorn och vi vill vara där liksom. Men vad har vi skapat? Vi har ju skapat någonting som ska vara en typ av ideal arbetsplats där vi kan träffa folk från olika ställen och vi har våra perfekta avatarer liksom. Mm. Och vi köper ju till och med digitala kläder till dem. Så vad är det här? Har vi skapat den ideala platsen nu egentligen i och med VR? Mm. Och det blir så tydligt med den här bilden också att de väljer att presentera detta som det allra senaste. Och ändå faktiskt ser det ut som ett kontor. Ett ganska avskalat kontor. Ja, så att vi ska inte raljera över det, utan det här är ju otroligt spännande givetvis tycker vi, men att det är också ett exempel på att vi är bara i lindan och vi vet inte riktigt vad vi kommer att göra och hur det kommer fungera med VR. Precis, och det är ju ett viktigt steg att vi har den här typ centerpunkten där vi tar ett gammalt medium eller en gammal plats så att säga. Innan vi kan se hur vi kan designa det här vidare och ta det utanför den vanliga fysiska platsen i ett VR-rum så att säga. Mm. Så det är ju precis som att när vi hade tv från första gången, det var ju radio med bild. Och precis. Nu har vi verkligheten i VR fast ja. Så ja, är det här den perfekta världen? Det är ju... Man kan ju se det från olika perspektiv. Det här är ju en vanlig tanke, diskussionsväckande illustration egentligen. Vi kanske är inuti en perfekt värld så att säga, men hur påverkar det här oss egentligen? Mm. Och även om det är en illustration så såg det faktiskt ut så här 2016 på Mobile World Congress. Och även detta är ju förstås bara en snapshot av allt som hände där. Folk satt ju inte med VR-headsets på sig hela tiden där. Men det ger ändå en bild av hur ser det här ut som vi tycker är viktigt. För att de delarna, vi vet redan att vi kan göra som sagt massa häftiga saker med detta. Men vad det får för konsekvenser i vardagen och vad det får för konsekvenser på våra arbetsplatser. Hur kommer vi arbeta, vad behöver vi förändra? Hur kommer våra besökare uppleva vårt innehåll eller våra berättelser? Mm. När vi nu så småningom håller på att växla medium, för att vi håller på att växla mellan våra medier och att ett annat kommer få ta en stor del, det råder det ingen tvekan om. Mm. Och även det är ju egentligen inget nytt. Man kan tycka det är lustigt att folk sitter och sitter med varsitt headset, men hur står det ut nyss då? Det har ju sett ut så här ganska länge att vi är lever i en kraftigt medierad värld. Och innan detta så tog ju tvn över våra gillestugor och de blev tv-rum istället där vi umgicks genom att titta på tv tillsammans. Så att det är ju en fortsatt utveckling där varje medium som axlar sig fram så att säga och tar sin plats och det får konsekvenser för hur vi lever i vardagen. Och ja, därmed är det inte sagt att vi vill förminska gamla. Det är ju fortfarande så att vi målar och att det fyller en viktig funktion. Precis. Men ja. Olika funktioner. Olika funktioner. Men det är ju som det ser ut utifrån. Vill bara kort lite, vi ska inte spela hela denna, men jag rekommenderar er att kolla på den. För hur kan det se ut inifrån då i framtiden med Keiichi Matsuda har gjort en...
en härlig gestaltning av hur det skulle kunna vara. Nu blev det lite ljud. Det är medvetet så att jag inte delar ljudet, men ni kanske hör lite genom högtalaren. Ja, en väldigt kraftig medierad värld, det skulle det kunna vara så kanske när vi flyttar liksom AR eller VR från telefonen eller headsetet. När vi har glasögon på oss kanske, eller när vi har till och med linser kanske där vi kan få det här överlagrat. Så det är de spännande frågorna vi tänker, liksom, hur kommer det, var är vi på väg någonstans? Och hur påverkar det oss? Ja. Men ja, varför nu är en ganska viktig fråga, kan man tycka. Vi har ju på bilderna här att det här har ju blivit bra mycket mer tillgängligt nu på sistone. Det är ju mycket billigare, vilket gör att även små barn nu kan hålla på med det här. Det är inte bara stora företag som forskar på det och liknande, utan nu så har ju även barn förväntningarna på att det är så här det ska fungera. Och det är ju därför gamla medium kanske inte funkar på samma sätt som vi kan se det här exemplet också. Så för att kunna möta de här förväntningarna behöver vi använda oss av de här digitala medien. Men, och inte bara möta förväntningarna, vi vill ju förhoppningsvis gå över dem också för att behålla den här wow-faktorn. Ja, precis. För tidiga medier, det är inte det att de blir ointressanta heller, utan det finns väl andra anledningar att lära sig om det också. Mm. Hur funkar gamla telefoner, hur funkar gamla datorer? Men när det hamnar så att de blir barriärer för att kunna ta del av våra berättelser, då har vi ett problem. Precis. Och som någon slags wrap-up, branschen som vi ser den, ni har ju redan sett massa exempel på jättemycket duktigt folk som kan jobba med audio, video, 360-film, 360-foto, VR, skapa upplevelser. Mm. Så det finns en bransch som är under uppväxande, som satsar mer och mer dedikerat på det här. Spelbranschen har gjort mycket inom detta och även spelutbildningar. Men kämpar ju förstås med sina problem och hitta sitt eget folk. Mm. I dagsläget är det få utbildningar som är dedikerade direkt till detta. Därmed inte sagt att det inte finns många kurser och många högskolor som jobbar med det. Mm. Det finns några yrkesutbildningar som är dedikerade till det. Vi är en av få dedikerade utbildningar på grundläggande nivå på högskola. Det finns masterutbildningar också, men vi har en kandidatutbildning. Men vi tror att det behövs mer än så, för det är ju mycket de som kommer jobba med tekniken, utan det behövs ju annat också, förståelsen för det, vad gör man när man får en VR-upplevelse som ska dimpa ner på ett museum till exempel. Ja, hur tar man ens an den, hur stor plats tar den, och där finns mycket vi behöver jobba med tillsammans. Så vi planerar ju lite för att ha olika typer av kurspaket eller till och med uppdragsutbildning för yrkesverksamma också, som kanske har ett lite annorlunda fokus än just bara direkt på tekniken. Så är det andra som har de tankarna, får ni gärna höra av er och kanske vi kan göra någonting tillsammans där. Ja, precis. Nej, för där, det är ju väldigt viktigt också att vi har, även om vi har mycket samarbete inom våra utbildningar, så är det ju så mycket annan kompetens som också är viktig för att vi ska kunna driva det här framåt. Så då behöver vi ju samverkan med olika företag, olika utbildningar, olika kompetenser helt enkelt.